SM för unga plåtslagare, är det kul det? Ja, det är roligt. På vilket sätt då? Spännande, nya grejer. Vad går tävlingen ut på? Vi ska sätta ihop delar av ett stuprör. Som senare, den bästa skickas vidare till Malmö. Och så tas de 6 bästa ut. Som får vara med i finalen då. Är det en svår uppgift ni har fått? Ja, den är ganska svår med tanke på tidspressen. Den är ganska svår tycker jag. Hur lång tid har ni på er? 6 gånger 60 minuter, alltså 6 timmar. Är det här sånt som ni kan tänkas göra sen under ert yrkesverksamma liv? Ja, om det är ett gammalt K-märkt hus tror jag det heter. Då måste man göra som man gjorde på den tiden. Det går inte bara att beställa in från fabrik. Då måste man göra allt för hand. Är det roligare att göra sånt än det fabriksgjorda? Ja, ibland när det går bra. Går det inte alltid bra? Nej, ibland går det lite fel.